Och vilken perfekt avslutning det hade kunnat bli. Men nu var ju inte Elin sist. Det fanns tydligen någon som hade väntat ännu längre. Äntligen! Jag måste hälsa på er. Hur är läget? Det är bara själv. Andreas Waise. Ja. Andreas Waise. Andreas Karlsson. Andreas Waise. Ett namn som förpliktigar. Och ja, det är faktiskt så. Son till Arne. Och hur kommer det sig att du söker dig till Idol? För att jag har stått 7 år i studio. Spelat in säkert 20 låtar. Skrivit massor av låtar. Och i helgen så tjatade mina producenter på mig att nu måste du söka. Det här är din chans att få komma ut och visa vem du är. Visa din röst, visa glädjen som du har inom dig. Var är Arne då? Han är på savannen. Han är det? Nej, jag skojar. Han är väl hemma eller på landet, antar jag. Det är väl din pappa? Ja. Det är pappa. Precis. Men nu är det inte julafton. Det är det inte. Nej, utan nu är det en annan tävling. Snart sommar. Vad tänkte du köra för någonting? Jag ska köra en låt som heter Sunny. Mm. När du känner det. Kör vi. Sunny, oh, yesterday my life was filled with rain. Oh, and Sunny, oh, you smiled at me and really eased the pain. And I love you, oh, hey, and I said I love you. Oh, I said I love you, you. Här var man inte blyg. Nej. Här satt man igång med dansen också. Jag skulle nog tagga ner lite cellgrejen sen senare. Men att du kan sjunga, ingen snack. Att du kan dansa runt i ringar, det är ju heller ingen snack. För det är ju... Du försökte, jag försökte, men det... Vill du bli artist? Det är väl därför jag är här, tror jag. Det känns lite så här klacksparkar, vi kör så länge... Inte med den där sångtekniken är inte en klackspark. Nej, vi pratar med honom, jag pratar inte mer. Kanske ligga attityden. Ja. Absolut. Precis, det är det jag menar. Absolut, så det är ju allt jag arbetar på. Men att jag vill sjunga, den saken är för mig extremt klar. Okej. Säga upp en vilken dag som helst på jobbet. Men du behöver inte säga upp det för att du kommer i alla fall vidare till en dag i Stockholm. Om jag tror att jag har Andreas på min sida i alla fall. Absolut. Tack så mycket. Skönt. För hade Andreas inte gått vidare hade det inte varit lika lätt att dra på en diskodänga och summera vår succé i Stockholm.